Tjena allihopa! Idag så tänkte jag att vi ska ta tag i det här med bygglov. Vad är det egentligen som gäller för bygglov? Vilka bygglov behöver vi? Vad kostar det? Hur länge gäller ett bygglov? Kan man baka ihop flera bygglov samtidigt? Till exempel, behöver vi bygglov för att förändra fasadfärgen även om den går i beige och gult som ändå är liknande färger? Är det någonting vi behöver söka för och i sådana fall vad gäller? Här borta har vi nästa fundering. Så frågan blir då, behöver vi bygglov för att ha ett fönster där? Behöver vi bygglov för att sätta en dörr där? Behöver vi bygglov för att bygga en altan här på det här taket? Och det tänkte jag då, att det ska vi titta på lite mera. Men vi har ju också fler saker som vi behöver bygglov för kanske, eventuellt. Så vi häng med här. Så, fråga nummer 5, det är ju det här med tak. Någon gång framöver kommer vi behöva byta det här taket på vårt hus bakom. Och vi vill fortfarande ha ett grönt plåttak för vi tycker det passar schysst med den här beiga färgen. Men frågan är ju, behöver vi söka bygglov för att byta tak? För vi kommer nog byta stilen på taket till ett så här bandat plåttak istället. Vad vi tror just nu i alla fall. Vi har ju en vana att ändra oss. Men är det någonting vi behöver söka bygglov för? Och i sådana fall kan man baka in det nu även om det kanske ligger ett år framåt i tiden. Vi ska gå in för vi har några funderingar även där inne. Vi håller på, som ni vet, att göra ett nytt kök. Och då är frågan, när man flyttar en köksfläkt från att vara i murstocken. Ja, snön är fortfarande djup här i Norrland. Ja, det är ju mars. Och det är sådär mycket snö här. Aj! Okej. Frågan är ju då, om vi ska flytta murstocken i vårt nya kök. Nej, vi ska inte flytta murstocken. Om vi flyttar fläkten i vårt nya kök. Vad händer då med bygglovet? Som det har varit just nu så har ju spisen varit här. Och all rök och matos har gått in där. Men vi vill ju byta om lite så vi ska ju ha spisen här mot ytterväggen. Och då är ju frågan om vi behöver ha något bygglov för att kunna sätta den där istället. Behöver man bygglov för att sätta en fläkt som går ut genom ytterväggen istället för att ha det som vi har det nu? Det är frågan. Och sen är det faktiskt ytterligare en grej som vi behöver kolla upp. Och det är det här med badrum. Vi har ju tänkt att vi ska flytta ett badrum. Är det någonting som man behöver bygglov för också? Det är frågan. Nu är vi inne i Loes rum och tanken är ju att från den här murstocken ungefär och hit och in här så ska vi ha ett så litet badrum det bara går så man kan komma åt ifrån hallen. Är det någonting man behöver bygglov för eller är det bara att tuta och köra? Ja, jag vet inte. Så jag tänkte att det är det här vi ska kolla upp idag. Alltså som ni vet har vi mycket planer och det är liksom mycket saker som behöver fixas. Det är många saker vi behöver ta reda på vad som gäller. Och då är ju det här med bygglovet en sån grej. För några veckor sedan så var jag på en festival som heter Nature's Calling i Friluftsbyn som Jerry Engström hade. Där jag fick vara med och inspirera för att flytta till Kramfors. Så funderar du på det? Gör det. Häng med på Nature's Calling nästa gång. Det är i augusti. Svinbra grej. Men där var också en kvinna som heter Siv Sundström som jobbar på Kramfors kommun. Och hon har full koll på allt det här med bygglov och så. Så jag tänkte att vi kan väl ringa henne och ta reda på vad det kostar. Kan vi baka ihop byggloven och vad behöver vi faktiskt söka bygglov för och vad behöver vi inte bygglov för. Så vi testar ringa Siv för att se om hon kan svara på våra frågor. Övergripande frågor, miljö- och byggchef. Välkommen till Kramfors kommun. For information in English, press 1. Siv Sundström är på lunch och väntas åter klockan 13. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Okej, då testar vi efter lunch. Då ska vi se ifall Siv svarar nu.
Miljöbygg, det är Siv. Ja, hej Siv, jag heter Filip. Hej. Hejsan! Jag var ju med på Nature's Calling tillsammans med dig. Jaså du, ja. Just det. Så jag var ju den som pratade om våra drömhus där, om du kommer ihåg det. Ja, det som jag är så oförskämt kalla ödehus. Ja, exakt! Ja, alltså. Okej. Ja, ha det fint. Hej då, tack så länge. Hej då Siv. Okej, så där har vi det alltså. Supersnälla Siv kunde hjälpa oss precis som misstänkt. Och nu ska vi då skicka in en liten ansökan till mob@kramfors.se. Där ska vi skicka in alla ändringar vi vill göra. Vi ska ha en liten skiss över det vi vill göra och skriva också lite för att förklara. Så vi ska ta alla de här små ärenden som jag har visat er precis. Skicka in till dem så får vi se vad som behövs ett bygglov för, vad vi kan baka ihop och vad det kommer kosta och vad vi kanske bara då behöver anmäla en ändring utav. Så att då ska vi göra det. Jag ska sätta mig med den nu och försöka få iväg det här innan helgen. Så kanske vi kan få svar så fort det bara går, hoppas vi. Gött, hej! Jag har ju aldrig gjort det här förut som att skicka in bygglov eller så. Jag vet inte riktigt hur man ska göra, men jag tänkte att jag öppnar Illustrator och så försöker vi skissa upp en skiss ovanifrån på bottenplan här där vi är just nu. Där vi vill flytta toaletten och där vi vill flytta köksfläkten. Så att de får se det på miljöbygg. Och sen tänker jag att vi ritar ut altanen där. Och så kan vi också sätta in då vart fönstret ska vara och vart den nya altandörren ska vara. Och så skickar vi in det. Sen tänkte jag med färg och så skickar vi in liksom en bild på det. Och med taket samma sak, att vi skickar in en bild på hur taket ser ut nu och vilket tak vi vill ha. Så får vi se. Så vi börjar där och sen skickar vi ett mail där vi frågar om man kan baka ihop allting i ett. Och så frågar vi också om vad det kommer kosta och så får vi se också hur lång tid det tar att få det här. Nu har jag satt ihop en skiss. Jag har varit ute och tagit bilder på allting, både på utsidan och insidan som vi vill göra. Jag har skrivit en lista där jag har numrerat bilderna och numrerat liksom sakerna vi vill åtgärda och de allmänna frågorna. Så ska vi skicka iväg den nu så ska vi få se om det duger. Jag har också bjudit in dem på en kopp kaffe för de hellre vill se allting här live. Jag tänkte bara att ni ska få se lite snabbt hur jag har gjort. Och då har jag gjort ett litet mail här, frågor om bygglov. Att jag pratar med Siv på telefon och att jag återkommer lite frågor, en skiss och lite bilder, några allmänna frågor. Vad kostar ett bygglov? Kan man baka ihop flera olika saker i en ansökan och hur länge är det giltigt? Sen har jag då våra funderingar och det är 7 stycken. Nummer 1 då, om man kan bygga en altan på förrådet. Nummer 2 fönster. Nummer 3 dörren. 4 köksfläkt. Nummer 5 det här med toaletten. Nummer 6 fasadfärgen som vi är nöjda med nu och vill gå vidare med. Och nummer 7 taket. Och sen har jag skickat med så här. En bild här vill vi ha altanen. Här ska ju vara fönster och här ska vara dörren. Och för att visa det så jag. Där ska fönstret sitta. Där ska dörren sitta och där ska fönstret vara. Och att det är en sån dörr vi vill ha. Sen går vi in i köket. Här ska köksfläkten sitta och så ser det ut på insidan. Och så blir det så på utsidan. Och sen här är lite jackor och skit. Men här är ju toaletten som vi vill få bort så att hallen blir större. Och istället ska den in här då. Där sängen står ungefär. Ska det vara ett så litet tight badrum som möjligt. Och sen här en bild på taket. Det ser man ju där inne då att det är lite grönt. Annars är det snö på. Men så där hade jag tänkt att vi skulle göra. Och sen har vi ju skissen som ni har sett. Den blev så här. Här liksom rött är allting vi vill åtgärda. Så altan, fönster, dörr, köksfläkt och så badrummet. Och det är det man kan se här inifrån. Allt annat är ju, de andra grejerna är ju där ute. Det med färgen och med taket. Så att vi hoppas på att det här kan bli bra. Hoppas att de nappar på det här och att det räcker. Och så får vi se då
hur länge det tar att svara och vad de svarar på de här frågorna. Så håll tummarna för att det här går vägen, så skickar jag iväg det här nu. Hallå hörni, goda nyheter på gång. Vi har fått svar ifrån Miljö och Bygg här. Jag vill bara säga att vilken bra service det är när man kontaktar Kramfors kommun. Alltid när man kontaktar dem så går det snabbt och smidigt och en härlig respons. Och så även den här gången. Vi skickade ju in vårat mejl då måndag klockan 2. Och redan tisdag klockan 2 så hade vi fått ett svar på alla våra 10 frågor. Det måste man ändå säga. Det är sjukt bra. Men hörni, det är svinkallt här ute idag. Det är 17 minus. Så jag tänkte vi går ut och ställer oss i solen och svarar på resten. Okej, så där. Då tänkte jag att vi ska försöka gå igenom lite av de här frågorna jag skickade in. Och först och främst så skickade vi in vår fastighetsbeteckning. Och det måste du också göra om du ska söka om bygglov. Och då kan de se vilket område din fastighet ligger inom. Och där hade vi lite tur. Våran ligger liksom utanför detaljplanerat område. Vilket innebär att det är sammanhållen bebyggelse eller något sånt där. Och då är också reglerna lite schysstare. Så att vi behöver inte söka bygglov för att ändra fasadfärg. Vi behöver inte söka bygglov för att sätta in köksfläkten. Vi behöver inte söka bygglov för att sätta in ett nytt fönster där. Vi behöver inte söka bygglov för att byta taket. Vi behöver inte söka bygglov för att sätta in en ny dörr. Vi behöver inte söka bygglov för att göra det där i badrummet där inne. Så att vi kommer väldigt härligt undan helt enkelt. Det vi behöver söka bygglov för är dock den här altanen. Och det finns lite olika regler där. Jag tänkte läsa upp vad jag fick för svar. Altanen behöver du söka bygglov. Du får bygglovsfritt göra en altan som går ut max 3,6 meter från huset och som är max 1,8 meter hög. Och här har ju vi kommer vi ha en större altan. Våran kommer bli ungefär vad vi tror 4 meter bred och så 5 meter ut kanske. Så att den blir ganska mycket större och där behöver vi då söka ett bygglov. Och då kan det vara intressant, vad kostar ett bygglov för att göra en altan? Det har vi också fått svar på. Och jag kommer länka också i beskrivningen under lite schyssta länkar som jag fick av Kim här från MOB. Det står så här att ett bygglov kostar olika beroende på vad man ska göra. Det kan vara allt från några tusen upp till flera 100 000 kronor beroende på vad man ska bygga. Men för en altan och för ett liknande projekt som vi ska göra så tror hon att det landar på 9 360 kronor då för ett bygglov för att bygga en altan. Och det kan man ju tycka är lite saftigt. Men samtidigt så är vi ju tacksamma för att vi inte behöver göra några andra bygglovsansökningar. Sen frågade jag ju också om man kan bunkra eller slå ihop olika bygglovsansökningar och göra en ansökan. Och det svarar hon, det går utmärkt så länge det är på en och samma fastighetsbeteckning. Och det är det i vårat fall. Men i vårat fall behöver vi heller inte göra mer än en, så vi kommer ju väldigt bra undan där. Men om du ska göra ett bygglovsansökan eller vill göra fler ändringar på ditt hus och det kanske ligger inom detaljplan, så tänk på att du kan göra en ansökan och då kommer det också gå smidigare för dig med handläggningstid och sånt. Och sen så frågade jag också hur lång tid tar det då att få ett bygglov? Och det kan variera lite grann, men när kommunen har fått in alla papper, alla handlingarna behöver, så har de 10 veckor på sig att komma med ett svar till dig. Så att ungefär 10 veckor kan du räkna med att inom 10 veckor har du ett svar. Och sen sista frågan jag skickade var ju liksom när man har bunkrat ihop allting och man har fått allting, som till exempel taket. Vi var oroliga på om vi behövde ett bygglov där. Och även att då vi ska göra det kanske nästa år eller ännu mer framöver, kan vi ändå söka bygglov nu? Svaret på den frågan är att när du har fått ett bygglov så har du 2 år på dig att sätta igång projektet. När du väl har satt igång projektet har du 5 år på dig att göra hela projektet färdigt. Så att ja, man kan alltså söka bygglov för saker som ligger fram i tiden. Och skulle det vara så att du har satt igång inom 2 år men att du inte hunnit göra färdigt inom 5 år, så kan man också söka om en förlängning. Så att hörni, där har vi alla svar. Jag hoppas att för dig som kanske letar efter bygglovstips vad som gäller, så hoppas jag att det här var en bra video, en lärorik video. Nu vet du vad som gäller här i Kramforsområdet i alla fall, och förmodligen är det inte så stor skillnad i andra delar av vårt land. Så till sist bara tusen tack en gång till Kim Schmidt på MOB i Kramfors. Superbra service. Under ett dygn så fick vi svar på våra frågor och vi kan liksom gå vidare, behöver inte vänta. Inte ha någon mer ångest, inte ha någon mer oro, utan det var ju faktiskt ganska
lugnt och bra svar. Så hörni, alla har en fin vecka. Hoppas att vi ses framöver. Hej!